Det här är jorden. Här bor vi människor tillsammans med en massa djur och växter. Människorna bor utspridda över nästan hela jordklotet. Och beroende på olika klimatmässiga förutsättningar så har vi utvecklats olika för att klara oss så bra som möjligt. Meningen med livet är att vi ska vara så lyckliga som möjligt. Och på den här fantastiska jorden har vi alla förutsättningar för att vara det. Vi har en sol som värmer oss och vi har luft att andas. Här finns vatten att dricka och vi har till och med mat så att det räcker till oss alla med råge. Det här känner de flesta till, så varför ser det då ut så här på jorden? Varför valde han den här mössan?